det bästa systemet tycker jag är att alla får ut de pengar som de har tjänat. Helt och fullt. Allt ska gå till mitt eget bankkonto. Och sen så får det offentliga höra av sig en gång om året och säga att ja, nu är det dags att betala in. Vilket ju naturligtvis är plågsamt. Det är inget kul. Men det är ju en del av poängen. För då vet man hur mycket det faktiskt är de tar av. Jag har lekt med tanken på att det här borde man göra ungefär en gång vart fjärde år och se till att man betalar in alla de pengarna, gärna kanske veckan innan man har ett riksdagsval. Därför att då blir det här någonting som man verkligen mentalt har en skarp blick för. När man sen gör valen om vart ska alla de här pengarna gå, då vet man hur mycket man har blivit av med.